Mitt i stan bor en kille som heter Kalle, och Kalle har ett träd som han kallar sitt eget. Han ligger där uppe och drömmer och fantiserar om allt möjligt och om Emma. Emma finns bara i fantasin, men hon är fin, tänker Kalle. Under trädet sitter morfar och läser tidningen. Morfar tycker om att läsa om allt nytt som har hänt. Men Kalle han gillar att mest ligga stilla i toppen och sakta gångas av vinden.